Ja, men då så välkomna till finalerna av Redbull Slick här från Redbull Gaming Sphere i Stockholm. Och nu har vi gått över till LAN-tutsi. Det är nu att vi får se nerverna, om de är på plats eller inte. Till och med jag är lite nervig, känns det. Traders, jag tror Frank kan ha vunnit. Han måste vinna duellen, Frank. Det är han som har gamet, han gör. Åh! Ledningssajten skjutas till en sed av sig, Frank. Woo! Och då är det definitivt inte över än, alltså. Kolla nu hur de jobbar den här sajten. Digen från Simpan! Kan du plocka upp den? Den kommer inte funka! Jag tror att det här är spiken i kistan. Air Force Trip vinner Redbull Slick 2022!